alla ska känna sig trygga i Göteborg. Så är det inte idag. Trygghet är en förutsättning för ett bra samhälle och för en stad där vi känner gemenskap och inte rädsla. Trygghet skapas inte med skattesänkningar, nedskärningar, sänkta löner eller höjda hyror. Istället behöver vi samlas för att minska klyftorna, bryta segregationen och bekämpa brottsligheten. Vi socialdemokrater har genomfört den största polissatsningen någonsin. Och vi vill fortsätta öka tryggheten i hela Göteborg genom upprustning av gator och mötesplatser, lokala trygghetsvärdar och stopp för bidrag till föreningar som inte aktivt tar avstånd från extremism och hedersförtryck. Vi ska vara kompromisslösa mot brottslighet och dess orsaker. Samtidigt ska vi arbeta förebyggande så att kriminalitet aldrig är en alternativ karriär. Så skapar vi sammanhållning och framtidstro. För vi älskar Göteborg.